En sjöman ifrån Sverige, han på sig till fjärran land, på skeppet Ann-Charlotte från Hellvik strand. Hans namn var Fritjof Andersson, han var så glad i håg, när Ann-Charlotte med förlig vind på blåa böljan låg. Med last av plank och bredor och tändstickor och stål, och Buenos Aires var den resans mål. Att gå i Buenos Aires och spela gentleman, ju det är ett nöje för en svensk sjöman. Men farorna de lura, ej blott på böljan blå, men akten är i sjömen för kreolskerna de små. Och hör en vad som hände, vår Fritjof Andersson, en afton på Paseo de Colón. I dörren till ett hus där man spelte mandolin, och där man dansat tango och drack vin. Där stod en seniorita, en Fritjof Andersson, han hade aldrig sett någonting som var så skönt som hon. Hon sa det käppis si med käst, hon namn för Rovian. Han svarade, mitt namn är Andersson. Han stod på hennes ögon och hennes svarta hår, och hennes lilla rosenröda mun, och hennes vita tänder, och hennes bruna arm, och hennes smala händer, och hennes höga varm. Och sen tog Fritjof Andersson en flickan i famn, så gör en sjöman när han går i land. Men Ann-Charlotte har lossat och ligger segelklar, besättningen blir kallad upp på däck. Det är alleman ombord eller fattas någon än, så ropar nu kaptenen och räknar sina män. Men Andersson var borta och han kom ej igen, till sjöss gick Ann-Charlotte just med den. Men vill ju ni nu veta var den sjömannen han var, när Ann-Charlotte hon då där segelklar? Jo, allting under golvet ut i det samma hus, där han med senioritan hade levt i sus och dus. Där satt han i mörkret ut i en källare, och undrar var han lagt sin portmonnä. Men luckan ut i golvet den öppnades till slut, och Fritjof Andersson fick komma ut. Där stod två långa negrer och Fritjof frågade, var innerst in i helsike är min portmonnä? Vi skakade på huvudna och ville draga kniv, då tänkte han, här blir ett tidsfördriv. Då tar han av sig tröjan, så gör en svensk sjöman, och slåss med dem som bråkar vill i land. Och knivarna vi blänkte, men Andersson han slog den ene mitt i skallen, så han hickade och dog. Då kommer det en polis och han säger, nu är det nog, jag svar till Andersson det slaget tog. Och över blå Atlanten går bryggen Ann-Charlotte, för fulla segel i passadens vind. Men bakom höga murar, ut i ett fängelse, där sitter Fritjof Andersson som misst sin portmonnä. I dörren till ett hus där man hör musik och sång, står flickan på Paseo de Colón.